Varför handlar ni två hos Normal? Ja, det är ju bra priser. Det var egentligen våra kompisar som ville gå hit och sen så hamnade vi här också. Nästa gång jag kompisar kommer med den idén, säg nej. Men jag gillar ju det här stället. Jag måste ringa till era föräldrar. Ja. Normala varor, onormala priser.